Jag har tänkt så här, vänner, att vi som är här idag förmodligen har ett älsklingsbibelställe som vi ibland återvänder till. Eller en älsklingssång som gärna återupprepas i vårt inre och vi nynnar med i. Och vi känner att det där bibelstället eller den här sången, den betyder ganska mycket för oss. Och därför så glömmer vi inte bort det. Jag är inte lika säker på att det är alla här i tältet som har ett bibelställe som du tycker är fruktansvärt. Alltså att om det ändå inte hade stått i Bibeln, och skulle vi kunna revidera Bibeln för att ta bort vissa saker, så skulle jag ta bort det här. Varje fall den verklighet som det står för. Men nu är det ju så här att tar vi bort ett ord så raseras hela Bibeln. Därför ska jag läsa det bibelord som har följt mig den senaste tiden i stort sett varje dag. Och konsekvenserna utav det bibelordet och vilka följder det har fått för oss. Det står i Uppenbarelseboken, Bibelns sista bok. Det är aposteln eller profeten Johannes skriver om det. I det 12:e kapitlet skriver Johannes så här. I den 7:e versen står det: det blev en strid i himlen. Bara det. Det blev en strid i himlen. Jag tycker det här är fruktansvärt. Alltså himlen för mig, det är ju liksom där allting är återupprättat. Det är där Gud sitter på tronen. Det är där allting är så mycket, mycket bättre än någon kan tänka. Och så kommer detta som en plump i protokollet. Det blev en strid i himlen. Det står inte att det ska bli en strid så som om det ligger framöver. Nej, det står i förfluten form. Alltså det har hänt någon gång tidigare. Det blev en strid i himlen. Så skriver Johannes det här. Hur kunde Johannes veta det? Om inte det hände när Johannes levde, utan det hade hänt tidigare, hur kunde han veta om det då? Jo, det är så här att profeterna i vår bibel, de hade en gudomlig utrustning, och så är ju kännetecknande för profeter att de kunde liksom analysera den situation som var för handen. Och så gör ju Johannes, han skriver om de 7 församlingarna, situationen i församlingarna. Men så kunde profeten också se in i framtiden. Och det är ju det Johannes gör ända till slutet av Uppenbarelseboken. Men så kunde de också se tillbaka. Och det som hade hänt tidigare, det var lika aktuellt för dem som det som hände den minut när de skrev ner det. Därför kunde Johannes skriva: det blev en strid i himlen. Det här är inte bara det här stället som vi läser detta om, utan det här finns faktiskt refererat på flera olika ställen i vår bibel. Och jag går tillbaka till en annan utav profeterna, eller kanske den första som vi läser om i vår bibel. Den första profeten, det är Mose, han var den största av alla. Men så kommer profetavdelningen i vår bibel med Jesaja, Jeremia, Hesekiel och så vidare. Och det är profeten Jesaja som skriver så här i det 14:e kapitlet, och jag läser den 12:e versen, där står det så i Jesu namn: hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna? Och just det där begreppet, du strålande stjärna, på hebreiska heter Lucifer. Lucifer är inget namn, utan det är mer en beteckning på vad den personen kännetecknas utav. Hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna? 13:e versen: du sa i ditt hjärta, jag ska stiga upp till himlen. Jag ska resa min tron ovanför Guds stjärnor. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr.
Jag ska stiga upp över molnens höjd och jag ska bli den högste. Men ner till dödsriket störtades du. Och vi har på flera ställen i vår Bibel, alltså det hände någonting och har hänt någonting som Johannes uttrycker med. Det blev en strid i himlen. Och den som var, ska vi säga, måltavla för den här striden, det var då framförallt den strålande morgonstjärnan. Det är de som tror att det var han som var lovsångsledaren i himlen. Han som ledde alla de andra änglarna och keruberna och alla dessa enorma oräkneliga mängder utav änglar som lovade Herren och sa. Och så steg det upp en tanke hos honom. Och frågan är, var kom den där tanken ifrån? När han står där och leder alla de andra i lovsång till Herren, då står det, då fick du en tanke. Jag ska bli den högste av alla. Och lovsången ska vridas från att lovsjunga Herren till att lovsjunga mig. Jag ska sätta mig på det högsta berget. Och så är det jag som blir Gud istället för han som har skapat allting. Men var kom den där tanken ifrån? Den är ganska intressant därför att det är ingen som vet. Den här frågan är så stor så att i den teologiska världen ända från Kristi födelse och fram tills idag så alla de stora teologerna som överhuvudtaget har trampat jorden här, det är ingen som vet. Och därför så har den här händelsen fått en egen, ska vi säga ett eget litet namn, kallas för teodicéproblemet. Teo betyder Gud, dicé betyder bestämmelse, alltså någon som bestämmer över vem som ska vara Gud. Men någonstans kom den där tanken ifrån. Och den här har förföljt mig i månader. Varenda dag så har den här tanken gått upp. Det blev en strid i himlen. Och så har mina tankar gått till ett land här nere på jorden, nämligen till Nordkorea. För några generationer sedan, på 1900-talet, så ansågs Nordkoreas huvudstad Pyongyang vara Asiens Jerusalem. Med stora, väldiga, levande, karismatiska församlingar. Med stora grupper som bara stod och lovsjung inför Herren. Nordkorea var liksom ljuset där borta i Asien. Och så hade de en lovsångsledare. Och en dag steg det upp en tanke i hans huvud. Att den här lovsången som koreanska folket uttrycker inför Herren. Tänk om de skulle rikta den lovsången till mig istället. Och han lyckades att vrida sakta men säkert så vred han den här lovsången från Herren till honom själv. Och en dag så utropade han sig som diktator. Gudomlig. Och idag är det hans son, någonting sådär, som är diktator i Korea. Men om du har tänkt på det, alltså när de samlas där, hur tusentals människor bara sitter och applåderar så här mekaniskt. Hur de får komma på det där? Jo, därför att en gång i tiden var detta folket ett lovsjungande folk inför himmelens Gud. Och ett ljus borta i Asien till dess att en tanke steg upp i lovsångsledarens hjärta att vrida den här tillbedjan till honom själv och utropa sig så som gudomlig. Där sitter vi idag. Men jag ska återkomma till det här som hände i vår Bibel och när vi läser om det. Och vi läser ett par verser efter den versen som jag läste. Och då står det så här, sjunde versen och följande. När Johannes beskriver det här så tar han ju till alla de ord som han överhuvudtaget kunde komma på när han skulle beskriva den person i vilken den här tanken uppstod. Så han säger
Draken och hans änglar stred, men de var inte stark nog och det fanns inte längre någon plats för dem i himlen. Och den store draken, den gamle ormen som kallas djävul och Satan och som förleder hela världen, kastades ned på jorden och hans änglar kastades ned med honom. Det blev en strid i himlen. Och det är helt klart att när vi läser det här och försöker hitta någon sorts, vad ska vi säga, meningsbyggnad, så finner vi ganska snart att den här striden började inte med att Mikael triggade igång någonting, utan den började med den personen som kallas för Lucifer, morgonstjärnan, lovsångsledaren som liksom ledde tillbedjan till. Det var där det började. Och när Mikael insåg vad som höll på att hända, så gick han i strid emot det här. Men draken, ormen, Satan eller djävulen, det är Johannes som har de här orden, de orkade inte stå emot, utan de blev besegrade och så blev de kastade ner på jorden. Och av den händelsen, och nu ska vi stanna inför det en liten stund och likadant i eftermiddag. Det är helt uppenbart att han som ledde det här upproret, han hade en plan för att vinna. Den planen är i tre steg. Så det första han försöker göra, det är att han försöker besegra Gud själv. Det blev en strid i himlen, men han var inte stark nog. Och så blev han besegrad. Och så kastades han ner på jorden. När han kastades ner på jorden och han kände, jag kan aldrig någonsin besegra Gud, då träder plan B in. Vad gör han då? Ja, då kan vi gå tillbaka till första Mosebokens andra kapitel. Då står det att en orm ringlade sig in i lustgården och söker upp de två personer som Gud har skapat till sin avbild. Och så säger han så här till dem: har Gud verkligen sagt det ni säger? Nej, säger han, men om ni äter av den här frukten, då kommer era ögon att öppnas och då kommer ni bli som Gud. Det var ju en gemen lögn, för det var ju det de var. De var skapade till Guds avbild. De stod liksom på, de var herre över hela skapelsen, men så kommer ormen, eller djävulen, eller Satan, vad helst du vill kalla honom, och börja ifrågasätta, skulle Gud verkligen ha sagt. Och när Adam tar den här frukten, vad den nu bestod i, det vet vi inte. Men när han tar den här frukten, då är katastrofen ett faktum. Och då skriver Paulus i Romarbrevet: genom en enda människa kom synden in i världen. Och med världen så är det också mänskligheten. Genom en enda människa kom synden in i världen. Du vet, när vi förlorar liksom vår bakgrund och bara tittar subjektivt på, så kanske vi kan säga så här att jag är i varje fall inte lika dålig som han. Jag är i varje fall lite bättre än vad hon är. Och ett litet barn kan väl inte ha syndat? Det är väl en omöjlighet. Och så börjar vi liksom att gradera och fråga oss, hur gammalt måste barnet bli innan det blir offer för synden? Ska det ha mognat så att det har ett moraliskt ansvar? Och som svar på det säger Paulus så här: syndens lön är döden. Så det som kan dö, det har drabbats av synden. Och jag vet att ett litet barn i moderlivet kan dö.
Men det har ju inte syndat. Nej. Men Adam syndade. Och genom att han syndade så drog han med sig hela släktet. Inte så att vi har syndat och kan peka på det. Men vi har drabbats av detta som leder till döden om inte ett mirakel får ske. Till syndens lön är döden. Det är den nakna sanningen. Och det här det kände ormen till. Och därför så angrep han människan. Och när det här hade hänt, då står det så här fantastiskt i första Mosebokens andra och tredje kapitel. Att när det började bli lite mot afton så står det. Då kom Herren Gud i lustgården. Och så ställer han två frågor. Första frågan. Var är du, Adam? Eller Adam, var är du? Det var inte så att inte Gud visste var han var. Men jag vill säga att denna fråga den bara ligger kvar. Och idag så är Herren i edsvära och frågar. Stina, var är du? Bertil, var är du? Vart är du på väg? Vad är det som är ditt livsinnehåll? Och sen kom den andra frågan. Och den lyder så här. Vad är det du har gjort? Det är inte så att inte Gud vet vad vi har gjort. Men han ställer ändå frågan. Vad är det du har gjort? Inte med fördömelse. Utan de som kan hebreiska de vet att det här är en fråga som är född i förtvivlan. Adam, vad har du gjort för någonting som kommer att få de här konsekvenserna? Och sen kommer på en enda gång den första profetian om Kristus i vår bibel. Det är när Herren säger så här. Kvinnans säd ska söndertrampa ormens huvud. Det är inte så att detta med Kristusprofetian är en nödlösning som Gud han kom på när han träffade Adam och Eva och förstod vad som hade hänt. Nej, nej. När vi läser vår bibel så finner vi att den där lösningen den var klar innan Gud sa varde ljus. Vi är valda av evighet, säger Paulus i Efesierbrevets första kapitel. Av evighet så utsågs han som skulle bli frälsaren för mänskligheten. För Gud visste ju att om jag gör människan med en fri vilja så måste hon måste ha en chans att kunna välja. Annars har man ju ingen fri vilja. Och människan fick hela lustgården, alla lustgårdens träd, allt vad som var gott. Och så ställer Herren ett träd och säger, men av det trädet får ni inte äta. Ett enda träd bland kanske tusentals. Och så lyckas ormen att fästa ögonen på det. Och när ögonen hade sett det så tar det liksom över hand i vår tankevärld. Och så sträcker sig Eva ut efter frukten. Och så ger hon det till Adam och så är katastrofen ett faktum. Men då insåg ormen att jag är ju för sent ute om jag ska kunna få mänskligheten på min sida. Jag är ju för sent ute. Därför Gud har ju redan klart en frälsningens plan. Hur mänskligheten ska kunna bli räddad. Av evighet utvalde han oss till att bli och vara Guds barn. Så det på något sätt så kom ormen till insikt att jag kan inte besegra Gud, det går inte. Jag är utslängd ur det himmelska perspektivet. Och jag kan inte heller besegra människan som jag gjort, för Gud har redan räddat människan genom Kristusprofetian och det löfte som Gud av evighet gav. Herre, jag är beredd att stiga ner och försona världen med dig. Till ende sonen sade Gud, du måste dig förbarma. Far ned ut i det syndaland och lös de fångna arma. Det var vad Jesus gjorde. När han som i Bibeln kallas för ormen
djävulen eller Satan inser att han inte kan lyckas och få mänskligheten på sin sida, då har han en plan till, plan C. Och den står i versarna efteråt. Och då står det så här. 13:e versen. När draken såg att han var nedkastad på jorden förföljde han kvinnan som hade fött en son. Ja, det står så i Bibeln. Vi får tycka vad vi vill, men det är så här Bibeln beskriver det hela. Att när draken såg att han var nedkastad, han var besegrad. Och han kunde inte heller få mänskligheten på sin sida. Då väljer han att förfölja en kvinna som hade fött en son. Jag vet inte vilken bibelöversättning du har, men de bibelöversättningar jag har så står son med stort S. Annars är det ju bara ett litet S, för det är ju inget namn. Och frågan är, vem är kvinnan som nu ormen förföljer? Jo, det är en kvinna som har fött en son med stort S. Och då kan det bara vara en enda tänkbar kandidat. Och det är det judiska folket. Det är Israel. Då vänder ormen sig mot Israel och förföljer kvinnan som har fött en son. Och här har vi orsaken till det som händer idag med Israel. Och man kan fundera på, alltså varenda nyhetssändning så är det nästan så här att varför kan det inte bli fred i Mellanöstern? Varför kan de inte sätta sig ner och göra upp? Nej, därför att det finns en andlig dimension i det som varken FN eller EU eller Sveriges regering har en aning om hur de ska lösa. Och det är en förföljelse av honom som kallas för djävulen och Satan. Våra gamla kristna, de har skrivit många sånger om det. För jag läsa en av en gammal välkänd psalm, eller i varje fall en gammal psalm som gäller för dig och mig och oss här idag. För dig som lyssnar på det, den kanal där det här läggs ut. Men så här står det i en gammal psalm. Två väldiga strida om människans själ att helt i sin lydnad den taga. Den ena, han vill hennes eviga väl och kommer med tuktan och aga. Den andra vill se henne fången och snärd, förvillar med smicker och lockar med flärd, men tänker blott på att bedraga. Den ene, den gode Guds ande är som bjuder oss frid och förskoning. Vår hjälpare är han som syndaren lär i Kristus att vinna försoning. I mörker och synd går den andra fram. Han börjar i lögn och slutar i skam. Förbannelse heter hans boning. Så välj nu, o människa, välj medan tid du äger. Att än besinna, slut aldrig lustan och frestan frid. Vad skulle du därpå vinna? Den inte betänker sitt eviga väl, men binder i stoftet sin fattiga själ, skall aldrig till himmelen hinna. Så sjöng man förr i tiden. Det var inte så mycket jag och jag-centrerat, vad vi känner så här. Utan det var, du är ställd inför ett val, min vän. Du har att välja. För Gud har gett dig en möjlighet att bejaka hans frälsningsplan i den situation som är i världen idag. Och om vilket Johannes skriver i första Johannesbrevet. Hela världen, inklusive Edsvära, är i djävulens våld. Så att särskilt enkelt är det inte. Men vi har ändå en hjälpare, den helige ande, och han vill i oss föda en längtan eller avslöja en tomhet
och låta oss få ett fäste, ett ögonfäste på han som kallas för sonen, frälsaren, Herren Jesus Kristus. Kvinnans säd skall söndertrampa ormens huvud. Men om det har skett, varför är det då så som det är idag? Jo, det stod så här, vi läste med varandra, att när Lucifer blev utkastad ifrån himlen, han som kallas för ormen, då svepte han med sig en tredjedel utav änglahären. En tredjedel. Det var de som hade stått inför tronen och lovat Herren och tillbett Herren. Och så kommer ormen, vet du, sveper med sig en tredjedel. Och så slutar lovsången för dem. Nu kräver han bara trohet mot ormen och djävul och Satan. Och han kräver total lydnad mot ormen och Satan. Där är vi idag. Jag ska återkomma till det här i eftermiddag ur ett helt annat perspektiv. Men idag så är kampen, den är inte mot Herren, för där han är besegrad. Djävulen är besegrad. Det är till och med så att människor som hör Herren till kan gå ganska bekymmerslösa genom livet. För vi äger hjälparen, den helige ande. Men det attacken idag sätts in enligt Bibeln, sen får du tycka vad du vill, men enligt Bibeln så är det mot kvinnan som födde en son, det judiska folket. För han vet mycket väl att en dag ska Herren plantera det judiska folket i det land som han har gett till fäderna, Abraham, Isak och Jakob. Det har han gjort idag, han har planterat dem där. Majoriteten av judar bor idag i Israel. Han vet också mycket väl att när det judiska folket kommer hem till Israel i tidens slut, så säger Herren, då ska ni få del av den helige ande. Det sker idag. Alltså den stora väckelsen idag i världen, den sker inte i Sverige. Utan en av de stora väckelserna idag, den sker bland det judiska folket. Vi kallar för den messianska väckelsen. Jag skulle önska att jag kunde sätta en tidsmaskin och ta en med ner på en gudstjänst bland det judiska folket. För det är inte som att komma till Edsfära. Det är annorlunda. Och jag kan inte förklara vad det som är annorlunda. Det är annorlunda. Och idag när Ukraina härjas utav kriget, och vi vet att i Ukraina fanns den största judiska kolonin med hundratusentals judar, så är väckelsen bland dessa judar enorm. För om de inte förstod det medan det var vällovligt och en god tid att vända sig till Herren, så förstår de det nu. När det hela tiden regnar granater, vad ska de göra för någonting? Ja, de ropar till Herren. Jag fick en rapport ifrån Ukraina, den messianska församlingen, där de säger, vi har i stort sett lagt ner alla möten. Vi slutar att ha möten, vi samlas för att ropa till Gud, vet du. Och de samlas i tiotusentals, och de ropar till Herren. Så att om inte Herren med vänlighet och i vällovliga tiden kan få människor att inse behovet av Gud, så kan Gud använda andra medel. Men idag äger detta rum ibland det judiska folket, inte minst i Ukraina och runt omkring där. Och så vet djävulen en sak till. Han vet enligt det profetiska ordet, så säger Herren så här: en dag så ska jag återupprätta Davids fallna boning. Får tycka vad du vill, men så står det i Bibeln. Och om inte vi känner till det, så känner ju djävulen själv till det. Att en dag så ska Herren återupprätta Davids fallna hydda, eller Davids fallna boning. Var låg den någonstans? Ja, den låg i Jerusalem.
Den låg precis på gränsen mellan västra och östra Jerusalem, och båda gör anspråk på att den ligger i östra Jerusalem eller den ligger i västra Jerusalem. Djävulen, han vet om det. Och därför försöker han på allt sätt att sabotera alla förhandlingar och att få det judiska, eller få folket till att vända Israel ryggen. Och man känner så här, de är ju för hopplösa nere i Mellanöstern. Nej, det är de inte. Det är den enda demokrati vi har i hela Mellanöstern. Men det pågår en maktfaktor här. En kamp mellan djävulen och kvinnan som födde en son. Det här drabbar nu inte bara Israel, det drabbar också oss. Och frågan är, vad gör vi? Jag ska läsa för dig. Jag läser i två bibelställen. Det första från första Timoteusbrevet, det fjärde kapitlet. Där står det så här, första versen. Men anden säger tydligt att i de sista tiderna kommer några att avfalla från tron och följa villoandar och onda andars läror, förledda av hycklande lögnare. Onda andars läror. Alltså Paulus talar om en kristen församling där den där ormen som smög sig in i paradiset, inte bara smög sig in i paradiset, utan försöker påverka kristna församlingar så att det som förkunnas, beskriver Paulus, det kan bli onda andas, demoners läror, även i en kristen församling. Paulus talar mycket om det här. Vi ska gå till andra Timoteusbrevet. Och där säger han i det tredje kapitlet så här. Du ska veta, första versen. Du ska veta att i de sista dagarna blir det svåra tider. Människor kommer att vara egenkära, penningkära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, gudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvallriga, obehärskade och råa, fientliga mot det goda, falska, hänsynslösa och högmodiga. Det är beskrivningen. Och så kommer det allvarliga. De kommer att älska njutning mer än Gud. Och de kommer ha ett sken av Guds fruktan, men förneka hans kraft. Och så kommer uppmaningen. Håll dig borta ifrån dem. Försök inte att vinna dem för Gud, för det är kört. Alltså det är... För mig var det en befrielse när jag såg det här sista, att det finns människor som jag inte behöver bry mig om längre, som jag kan vända ryggen åt. Jag behöver inte älska varenda människa på jorden. Nej, det finns människor som till och med har ett sken av gudsfruktan, men man vill inte veta av den kraft som förvandlar oss inifrån. Utan tvärtom så blir man skrytsam och skvalloraktig och högmodig och egenkär och hänsynslös och så vidare. De älskar det här med njutning. Håll dig borta ifrån dem. De är i händerna på ormen. Han håller på att spruta i sitt dödliga gift i dem. Och de får gärna ha skenet av att vi älskar Gud och vi älskar varandra, får trevliga program i kyrkorna, bara man förnekar den kraft som förvandlar oss inifrån. Så lär Guds ord. Du får dra dina egna slutsatser. Men vi har orsak att verkligen bedja för våra församlingar, för kristenheten, som idag nästan slits i tu åt alla håll och kanter. Och varför slits de i tu? Jo, det har med synen på Guds ord att göra.
Det är det som ödelägger dem. De dras åt olika håll. Men den här kraften som förvandlar, som helbreda gör, som lyfter upp, som befriar, blir allt mer sällan man får höra talas om den. Eller det här att man ser människor som bara dansar och glädje och jublar och fröjdas. Det händer. Ja då, det gör det. Och vi tackar Gud för det. Det hände i Amerika för ett litet tag sedan på en enkel morgonbön på ett universitet. Skulle hålla på 10 minuter och en kvart. De höll på i veckor. Folk ville inte gå hem. Det kom bara mer och mer och mer folk. Det händer idag. Se till vem du umgås med. Vem du samverkar med. Jag bara säger, han vet att hans tid är kort, ormen. Han vet det. Och han gör nu allt för att försöka bryta kraften. Så vi blir några robotindivider. Som pliktmässigt går till kyrkan för att lägga vår slant i kollektboxen. Men den där kraften förnekar man. Man förnekar, man vill inte veta av den. Det är den strategi som djävulen har. Han försökte besegra Gud. Det gick inte. Han försöker besegra människorna. Han är sent ute, ska jag säga, för att garantiplanen var redan lagd innan Gud skapade människan. Men nu kör han hela reset emot Israel och försöker på allt sätt med alla dessa myndigheter som försöker att skapa ordning i Israel. Han kommer att misslyckas. Och vill du veta slutet på en intressant händelse så kan jag läsa det för dig. Det står nämligen så här i det 20:e kapitlet i Uppenbarelseboken. Där står det så här. Jag såg, första versen. Jag såg en ängel komma ner från himlen med nyckeln till avgrunden och en stor kedja i handen. Och han grep draken, den gamla ormen som är djävulen och Satan, och band honom för 1000 år. Sedan kastade ängeln honom i avgrunden och stängde och förseglade den över honom. För att han inte mer skulle förleda folken förrän de 1000 åren har nått sitt slut. Därefter ska han släppas loss för en liten tid. 7:e versen. När de 1000 åren har det gått ska Satan släppas ut ur sitt fängelse. Och han ska gå ut och förleda folken från jordens 4 hörn, Gog och Magog, och samla dem till striden. Deras antal är som havets sand. De drog upp över hela jordens vid och omringade heligas läger och den älskade staden. Men eld kom ner från himlen, förtärde dem, och djävulen som hade förlett dem kastades i sjön av eld och svavel. Där också vilddjuret, de falske profeten, är, och de ska plågas dag och natt i evighet och evighet. Så slutar hans historia. Jag tror att den här boken är sann. Jag tror det. Jag tror inte det finns många humanistiska tankar när det gäller att försöka lösa det här på något annat sätt än det Bibeln säger. En dag så är det slut. Men han har plan C. Den håller han på med. Så när du tänker på Israel, du möter människor som är föraktfulla mot Israel, så tänk på att det finns en dimension som inte alltid kommer fram i nyhetsmedia eller bland våra politiker. Draken förföljer kvinnan som har fött en son. Ska vi be tillsammans? Fader i himmel, jag tackar dig för att du är obesegrad. Jag vill tacka dig, Herre. Och jag vill tacka dig för att när vi lyfter våra ögon för att se upp i den himmelska världen, Herre, så får vi bara ha en längtan i vårt inre att snart vill vi vara där, Herre. Vi tackar dig, Herre, för dem som har varit med här år efter år, men som nu har gått ur tiden och väntar, Herre, på den stunden när du ska ta hem din församling tillsammans med alla dem som vilar på våra kyrkogårdar, ute i haven. Jag bara tackar dig för detta, far. Och nu ber jag dig för situationen i Israel. Vi ber dig, Herre,
Vi ber att du låter dina änglar vara med och bevara, beskydda ditt egendomsfolk, precis som du bevarar din församling ifrån att brytas ner och ödeläggas. Jag ber om detta, far. Bevara, beskydd. Du ser det oroligt i landet, du ser det uppror i landet, du ser det många åsikter hit och dit, men jag ber dig, Herre, bevara dem ifrån att ödeläggas, Herre. Låt dem få bli ett vittnesbörd om att det finns en kraft som är starkare än någonting annat. Om detta ber vi dig i Jesu namn. Amen.